Dagens video heter kom ihåg att PewDiePie laddar upp i 720p. Och det är en väldigt viktig video som förklarar någonting väldigt viktigt för er. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att ge hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Och min stora passion här i livet är YouTube och jag antar att det är din stora passion också i och med att du sitter och tittar på den här videon just nu. Så vi sätter igång, vi pratar om dagens ämne som handlar om PewDiePie och det handlar om faktumet att han laddar upp sina videofiler. Inte alltid, men ofta i 720p. Och varför det här är så viktigt? Jo, det är för att jag tror att väldigt många YouTubers fokuserar alldeles för mycket tid och energi på bra bildkvalitet. Och jag är själv skyldig till det här problemet, kanske inte om man tittar på den här videon då jag faktiskt spelar in den här med en videokamera, med en webbkamera. Men jag brukar ibland köpa dyra kameror som Panasonic GH 5 som ligger på typ 18 000 bara för själva kameran. Väldigt onödigt egentligen. Jag kan föreställa mig att om du har en kanal där du faktiskt fokuserar på att göra snygga cinematiska filmer, då är det absolut okej. Men jag tror att de flesta av oss gör ungefär det jag gör. Vi pratar framför en kamera, vi vloggar, vi diskuterar olika ämnen. Och det är där jag tror att många YouTubers istället för att satsa på en bra kamera bör satsa på innehållet. För det är exakt det som PewDiePie faktiskt gör. Och det är därför han har över 90 miljoner prenumeranter och du har ja, under 1000 eller något sånt. Min poäng är fokusera på content, fokusera på innehållet, värdet som videon ger för dina tittare, för dina prenumeranter och inget annat. Jag har som en strategi i väldigt många videon att jag utgår från det. Vad kan den här videon ge? Så när jag gjorde den här videon, när jag planerade den här videon så tänkte jag, jag vill inspirera människor, jag vill motivera människor och jag vill hjälpa människor att verkligen göra bättre videon. Inte bara göra en underhållande video, inte bara göra en informativ video, för då hade jag bara kunnat släppa artiklar lite här som, utan jag ville göra en video där jag motiverar och inspirerar. I andra videon då ger jag bort gratis mediafiler så folk kan använda på sina kanaler, för jag vet att det finns många där ute som har problem med just den biten att skapa grafik och de vill istället kunna fokusera på innehållet, vilket är helt rätt och det är det jag säger i den här videon att det bör precis allihopa göra. Fokusera på innehållet och kom alltid ihåg att en stor YouTuber som PewDiePie laddar upp i 720p. Ha det som ett mantra nästa gång du gör en ny video. Mycket nöje.